På fredagen kom domen från Högsta domstolen att den lärare som lyft en elev i ett så kallat brottagrepp i en skola i Lidköping 2017 frias. Händelsen inträffade i samband med att några högstadieelever som satt i en soffa som blockerade en passage ombads flytta på sig. En av eleverna vägrade och höll i sig i ryggstödet. Då kom en lärare som tidigare varit brottare och lyfte bort eleven med hjälp av ett grepp som inkluderade en arm runt pojkens huvud. Det här ingripandet i den här situationen var tillåtet enligt den så kallade tillsynsplikten. Det är så att alla lärare och rektorer har då en tillsynsplikt enligt skollagen som gör att de har rätt att ingripa och skyldighet att ingripa i vissa situationer. Och då var frågan i det här målet om det den här läraren gjorde. Och det tyckte då Högsta domstolens majoritet att det var tillåtet och det var inte någon kränkning. Och därför blev det inget skadestånd och det var alltså i enlighet med den här tillsynsplikten. 13-åringen har själv sagt att han blev rädd över vad som hände och fick ont. Polisen startade en förundersökning men den lades ner då det inte fanns några skador. Men Statens skolinspektion ville att Lidköpings kommun skulle betala ett skadestånd till eleven på 10 000 kronor. Målet friades i både tingsrätt och hovrätt och nu fastställer alltså HD att läraren inte agerat fel. Och den här domen blir vägledande i framtida fall. Ja, det här är ett viktigt besked och ett välkommet besked. Vi har stort problem med studier och otrygghet i skolan. En orsak är att lärare av rädsla för att bli anmälda till bland annat barn- och elevombudet avstår från att ingripa. Men vi menar från Liberalerna att skollagen ändå behöver förtydligas kring just lärarnas befogenheter. Men vi vill gå längre än så. Att man också ska se över avsnittet om personalkränkningar. Vad ska anses vara en kränkning? Och hur ska man ta hänsyn också till vad eleverna har gjort i de här situationerna? Idag är det bara fokus på vad läraren har gjort.